Ursäkta att jag stör. Suleiman är inte här. Jag är hans dotter och han är inte hemma och han brukar spela tennis med sin granne Nils. Och jag, är det du som är Nils? Ja. Men kom in och vänta en stund om du vill. Ingerd, vi har besök. Men det var inte meningen att jag skulle störa. Alltså. Nej, hon är bara lite sjuk idag. Så. Jag gör ett kaffe. Men det behövs inte. Vill du ta ett kaffe? Ni kanske inte dricker kaffe? Vilka vi? Ja. Jag kan ta en latte. Kaffe med mjölk. Jo, men mjölk ska väl finnas. Det är... Jag har bara haft lite strul med kaffebryggan. Inger, hon brukar